Ja, hallå allesammans. Nu får vi ta och samla ihop oss lite granna här nu, för nu ska det bli något väldigt trevligt som ska börja ordentligt. Och det är ju den första sittningen här på Handels, Småttingssittningen 2005. Och det blir säkert en väldigt rolig fest och den blir inspirerande, och när man har varit med om den så går det desto lättare att läsa matte sen. De som kommer att hålla lite ordning här under kvällen, det är ju de två toastmasters, och det är Caroline Kennergren och Marcus Uggla som kommer att se till att det blir jättetrevligt på den här trevliga festen. Välkomna! En rejäl plankstek på tur. Det vore coolt alltså. Självsäker kille. Ja, jag tror det. Härligt. Hur lång den är? Hur stor den är? Stor den är.
Alltså hur lång den är? Ja. 10. Ja, okej. Okay. Jag skulle säga lite så. Ja, jag lite, hoppas lite. Ju på... Ja, men inte så har det varit. Så där. Förväntningarna är höga. Det är så, det har jag verkligen. Det började ungefär så som leder nu är det väl så ungefär. Mm. Jag har inte provat, men jag lovar idag när jag kommer hem så ska jag kolla upp hur du är med den saken. Ja, men det är avstånd ungefär, det kan vara. Lite lagom. Lagom är bäst. Ja, lagom är bäst, eller hur? 10 kanske? 20? 3. 85? Alltså jag studerar inte här. Nej, jag går på musikgymnasium här borta, så jag kan matte inte min starka sida. Ingen aning, jag vet inte. Jag passar på den. Ska det vara så svårt att fatta att det är falsk matematik som gör en fattig ut så fattig och den rike så förbannat rik. Som gör en fattig så fattig och den rike så förbannat rik.